Tjena tjena, hoppas att allt är bra med er. Och idag ska vi kika närmare på presskittet som kom med God of War. Och ingen har väl kunnat undgå att God of War har släppts till PlayStation 4. Och det är ett kärt barn med många namn, som God of War, som Sony själva gjorde en trailer av, när man fick se en hund. Och ni kan se den på vår blogg playsign.net. Och DN verkar vilja göra ett Godzilla of War, för att när de skrev om Godzilla så publicerade de en bild till texten eller artikeln med God of War. Det var Palt Warrior på Instagram som visade upp det, så gå in och kika på honom och följ honom, han är väl värd att följa. Men nu ska vi titta närmare på presskittet av God of War, som kom för några veckor sedan. Och det är en väldigt trevlig låda, och den känns som att den är full av kvalitet. En väldigt skön box. Och när man öppnar den, och när vi öppnar den här, så får man se Kratos och hans son Ardeus, och som då följer med honom på äventyret, som många av er säkert har börjat spela, eller kanske till och med klara, för att det är väldigt, väldigt, väldigt bra. Och vi ska kika närmare här. Och här när man öppnar så ser man att det finns 2413 exemplar. Det här är 1066, eller nummer 1066, som jag fick av Sony. Och en väldigt trevlig artbook, vad ska vi säga, som man har en hel del bilder att kika på, lite text och beskrivningar om saker. Så att den, väldigt, väldigt trevlig, också väldigt fint papper med bra kvalitet. Och så öppnar man, och här har vi då själva spelet, som det är med originalskivan i, så att... Så lite trevliga saker. Och några former av... ska vi säga, det är väl mynt antar jag, eller någonting av den stilen. Som känns... Ja, den här är rätt tung. Ja, fin kvalitet. Den här är väl av... Ja, vad kan det här vara av? Bra fråga, det är inte papp i alla fall. Men den här lilla saken är nog, ja, jag vet inte, någon form av papp med lite metall på kanske. Jag vet inte. Och har ni inte provat det här än, God of War, som är årets största lansering hittills skulle jag säga. Far Cry 5 har ju för sig sålt bättre exempelvis i Storbritannien, men det är inte så konstigt eftersom att det är multiformat. Men när de fysiska spelen räknades så mest säljande spelet i Storbritannien i serien, God of War-serien. Och det är verkligen välförtjänt. Även om man skulle plocka bort den här fantastiska grafiken, så gömmer det sig verkligen ett fantastiskt spel bakom allt. Men nu ska jag fortsätta spela, och det hoppas jag att ni också gör för er egen skull. För vi återkommer med en videorecension lite senare i veckan. Ha det så bra!